Jag har varit i biblioteket igår. När jag läste 4 böcker. Personalen sa att jag skulle läsa 4 böcker. Och då fick jag välja en bok. Och jag valde den här boken som heter Sam och Disa. Det är fredag. Idag börjar mamma vecka. 7 dagar ska Sam och Lo vara där. Sen blir det pappa vecka igen. Sam längtar efter mamma och efter Sissi katten. Mamma och Lo hämtar Sam och på fritids. De kramas. Idag ska ni få träffa Disa, berättar mamma. Vem är det? Frågar Sam. Isaks flicka, säger mamma. Har du glömt? Isak har massa nya ille. Han är snäll, lite för snäll tycker Sam. Sam vill vara själv med mamma och Lo, fast helst vill han att mamma och pappa ska bli ihop igen. På vägen hem handlar de i affären. Mamma ber Sam fixa lite godis. Jag vet inte vad Disa gillar, säger Sam. Ta lite av varje, er mamma. Sam har svårt att välja. Lakris, choklad eller sura frukter. Isak och Disa väntar utanför huset. De har ingen nyckel. Disa har Sissi i knät. Sams katt. Här är Sam och Lo, säger mamma. Han är Sam och Lo, säger mamma. Och här är Disa, säger Isak. Sam och Disa vinkar hej. Sen väntar de på att mamma och Isak ska kramas klart. Jobbigt tycker Sam och pinsamt. Disa verkar ticka Samma. Isak packar upp maten. Han är glad och skojar. Ikväll är det mello, säger Isak. Han tar en morot och låtsas sjunga. Sam sneglar på Disa. Hon gör en min som betyder min pappa är knasig. Sam skrattar lite. Vi går till ditt rum, viskar Disa. Okej, säger Sam. Jag också, ropar Lo. Nej, det går inte, säger Disa. Vi vill vara själva nu. Då blir Sam arg. Varför ska Disa bestämma? Men han säger ingenting. Leker du med flygplan, frågar Disa. Och skrattar. När jag var liten, säger Sam. Jag tänkte väl det, säger Disa. Så drar hon ut Sams låda. Låter bli, skriker Sam. Men Disa har redan hittat brevet. Hon läser. Hej Linda, jag tycker du är sötast i hela klassen. Sam tar brevet. Sluta, ropar han, och hem med din pappa. Disa springer utan skor, utan jacka. Sam följer efter. Dörren till huset är öppen. Ute börjar det bli mörkt och kallt. Vad är det som händer, frågar Isak. Ingenting, säger Sam och går ut.
Disa är i kojan, hon gråter, förlåt, snyftar hon, förlåt, själv säger Sam. Han kryper in i kojan, de får precis plats. Snart börjar Mello, säger han. Kom så går vi och tittar. Okej, säger Disa. Och det är han som har skrivit den här boken, texten. Och den här killen har ritat alla bilder. Snipp, snapp, slut. Så var sagan slut. Hej då!